고마웠네요. 네. 자, 제가 보니까 안 가는 캐릭터. 좋은 가이. 오늘 제가 보니까. 네, 굿. 웰컴 alle sammen. Jeg vil lige sige et par ord inden at Ingemar går i gang med sit foredrag, og han har også senere efter pausen kosmiske symbolforklaringer kl. 11. Og men jeg vil lige sige, det går rigtig godt med at gå derop på terrassen. Som Bob sagde, meget morsomt, der er 11 studierum derop. Og det her, det er Fyrbakkevej nummer 12, det er studierum nummer 12. Ja. Ja, det jovede du lidt med en af dem fra hovedet op. Så det var godt. Ja, salen gik fra, altså ved siden af køkkenet er studierum nummer 7, og så ved siden af studierum nummer 7 er studierum nummer 8, så ved jeg ikke, hvor er studierum nummer 10-11, altså 9-10-11 er henne. Okay. Det er måske en foredragssal. Er det det? Det er foredragssalen. Nå ja. Og så er det nummer 12. Så det kan vi grine meget af. Men vi er jo glade for, at Ingemar står her, fordi han er jo han har fået berufsverbot, som det hed i gamle dage i Tyskland. Det ved vi jo også, så vi er rigtig glade for, at han er her. Så, men det må være en meget rig sag, når man kan smide så kompetente folk ud. Jo, det må man sige. Det er jo det. Så det er godt. Og så er vi jo rigtig glade for det. Jo flere de smider ud, jo flere bedre lærer. Så det bliver vel, det går den rigtige vej. Det går den rigtige vej. Og det jeg er glad for, det er, at så mange af jer tager op og spiser og får aftenkaffe og kage og alt det der. Fordi jo mere vi blander os med dem, så har vi nået det der, det hedder den kritiske mængde. Og det vil sige, at vi bliver så mange, så vi måske bliver flertallet på tirsdag. Så det kan man godt forestille sig. Det skal du ikke sige. Det kan gå hurtigt lige pludselig, når de der processer går i gang. Jeg talte jo med både Kenneth Ibsen, nu kan jeg næsten ikke sige hans navn, jeg kalder ham alt muligt andet. Kenneth Ibsen, og så har jeg talt med Jens Christian Hermann, og jeg sagde, at vi vil godt lege nogle værelser deroppe. Næste år i deres etablissement derovre. Og det vidste han jo ikke rigtigt, men man kunne jo for eksempel, det ville de lige snakke om, at de henviste til, at vi kunne tage Klinsøgård og lege nogle værelser. Men nu kan vi se, hvad der sker. Vi kan også bare fortsætte med at lege sommerhus. Det fungerer udmærket jo. Det er jo fint jo. Men det er i hvert fald godt, at vi blander os med de andre. Det er helt sikkert, og det skal vi bare blive ved med, fordi vi er jo helt almindelige mennesker, og det vil de opdage, at vi er ikke noget farligt ved os. Vi er helt tamme og normale. Så, og så vil jeg sige til de nye, vi kører efter gaveprincippet, der står en gavekasse rundt omkring, og der er toiletter ude bag, to toiletter derude i den lille gang, til højre og venstre, til, lige ud og til højre. Er der andre ting? Bob, det forstår jeg ikke. Opvaskemaskinen, jo, det er lige det ønske, vi har. Sådan så, hvis alle, der er jo fri kaffe og kage og kiks og alt det her i pauserne, vær sød alle sammen, det er en lille bøn, vi har til jer. Tag jeres egen kaffekop og tekop eller hvad I har. Det er færdigt med den. Put den i opvaskemaskinen derude. Ja. Jeg bare træk den ud og sætte den i øverste hylde. Bum, slut. Så står der ikke sådan 15 kopper over det hele, i morgen, ja. Som vi rydder af om morgenen, Bob og mig. Så det er bare, det var den sidste bøn, jeg havde. Så går, skal vi give Ingemar en hånd? Ja. Ja, jeg vil gerne snakke om samspillet mellem vores indre og ydre verden. Jeg prøver at tale dansk så godt jeg nu kan. Jeg er ikke dansk. Men teksterne her på den PowerPoint er på svensk. Men jeg tænker at jeg skal forklare det hele alt eftersom. Undskyld, jeg har lige indskudt. Sidste gang, jeg forstod alt, og jeg har nedsat hørelse. Skal du kan sidde her på? Ja, men jeg sidder her også og kan høre. Ja. Det er meget tydeligt. Ja. Det er fint, som du gør. Det er nærmest dansk, du for hvis du har vanskeligheder at høre, så må du gerne rykke frem her. Jamen, jeg har fuld hørelse på det øre. Ja, okay. Så er det måske nok. Du hører på det andet. Ja. Nå, undskyld. Er det den, der hører med, har den øre? Ja. Nå, dette fordrag er lidt mere abstrakt og lidt mere filosofisk end jeg plejer. Så jeg håber at I kan nyde det alligevel. Alt drejer jo sig om allkærligheden og det tilgivelse og så videre. Altså den højeste verdens moral. Men i dette tilfælde så går jeg lidt ind på det filosofiske. For det er også vigtigt at vise at Martinus har en filosofi som overtræffer alt, hvad der eksisterer i verden i dag.
Alltså han når upp till den helt otroliga höjden i sina förklaringar. Och till begynner med kan man ju säga det att Matteus förklarar att hela livet är i verkligheten en illusion. Mm. Alltså det är en gudomlig teater. Men att det nog är en illusion betyder ju inte att det inte är verklig. Verkligheten är helt konkret, men det är en illusion alligevel. Så det är inte någon motsättning mellan illusion och verklighet. Vi har inte någon annan verklighet än den illusoriska verkligheten. Nå, så jag prövar gang, och det är ett fördrag som blir lite ordvidigt när jag arbetar med det. Så det är uppdelat i två delar. Så imorgon så fortsätter jag med det här. Så det är den första halvdelen av det här fördraget. Någon gång så har Martinus sagt något i stil med att han har kunnat ge oss några riskorn från en last på järnbärna. Jag kan inte huska direkt, men i vart fall så finns det mycket mer och vidare. Det finns mycket mer att se. Men han har gett oss det som vi har behov för i vårt liv. För att vi själv kan arbeta med oss själv och komma uppnå kosmisk bevissthet. Så efterhand så kommer ju det fler och fler detaljer in. Och vi är ju åndsforskare i den meningen att vi ska bli åndsforskare. Så man kan gott tänka vidare och ställa nya spörsmål. Det finns mycket mer mellan himmel och jord, kan man säga. Men samtidigt må man ju se att det tredje testamentet det är inte tänkt som någon intellektuell, alltså någon nöje, alltså att man ska roa sig. Det är ju inte någon intellektuell fritidsbeskäftelse på den måten. Det där är som moral och kärlighet och ett personligt gudsförhåll, det är det viktiga i det hela. Men inte få bort att tänka vidare och ställa nya spörsmål. Det kan ju vara intressant innanför den klassiska filosofi och vetenskapsteori, så kallas ju det här, alltså när man diskuterar hur världen är skruvad samman, som man säger på dansk, det är ett skräckt uttryck. Det kallas ontologi. Och så har ju vi det, vad är egentlig kunskap? Vad är egentlig viden? Det kallas epistemologi. Alltså det är forskjellige teorier om det hele. Nå, innanför naturvetenskapen så tänker man att det är atomer och atomernas beståndsdelar som är det element, det grundelement som bygger upp hela universum. Men Martinus, han talar ju om att det är det levande väsen som är den absoluta byggstenen i universum. Så det drar sig inte om störelse. Alltså, naturvetenskapen betänker att vi ska så långt ner i mikrokosmos som möjligt till den minsta beståndsdelen, så kan vi förstå hur allt är uppbyggt. Men sådant tänker inte Martinus, för i verkligheten är allt levande väsen inne i levande väsen. Och störelserna, alltså att något är större och något är mindre, det är kun en illusion. I verkligheten perspektivprincipen. Så här har vi Martinus symbol på det levande väsenet som en evig realitet. Och det levande väsen är en odelbar enhet. Men ni känner ju gott att Martinus har förklarat att levande väsen är uppbyggt av tre aspekter. Alltså jaget, upplevelse och skapelseämnen, och det skapte. Alltså det är X1, X2, X3. Men det är inte en analys av tre forskjellige ting.
Det är alltså tre analyser vid en och det samma ting. Så det är viktigt att förstå att jaget i verkligheten är identiskt med det skapte och upplevs och skriver en. Det är inte helt lätt att förstå det hela, men det är alltså en enhet. Och alla de här citater, det är lite bearbetat av mig, så det är för kort. Det här är måske precis som det står, jag vet inte, men någon gång så prövar jag att förklara det med mina egna. Och så kan det kia efter i livets bok vad det egentligen står. Vi har alltså jaget, och jaget, det finns ju alla vägen. Alltså jaget är över det hela. Det finns ju inte något sted i universum där jaget inte existerar, men jaget har inte någon plats. Det är orden för tid och rum. Och i sin egen natur är det stillhet, och det kan inte förändras. Alltså det är obevilligt. Och det är det som vi upplever som en mittpunkt. Men hur kan någonting som upplevs som en mittpunkt samtidigt vara alla vägarna i universum? Ja, det är ju för det drejer sig inte om störelse. Själv om vi upplever det som en mittpunkt, så är det överallt, över det hela. Det här ska symbolisera eller illustrera hela den skapte världen. Alltså det är självfølgelig inte en idealisk illustration, men det var det bästa jag kunde finna för att illustrera hela det universella världensalter som vi lever i. Och min tanke var att visa att hela den skapte världen finns innan i jaget. För om jaget är över det hela, så kan ju inte existera någonting som är orden för jaget. Så existerar allt inne i jaget. Så vi upplever det som en mittpunkt, men det är fälles för alla levande väsen, och det täcker över hela världensalltet. Allt som existerar finns inne i jaget. Men i sin egen natur, som jag säger, så är det omanifesterat, obevilligt och stillhet. Jag hoppas jag kan hänga med på det resonemang. Ja, yeah. Men det intressanta är att någon gång så förklarar Martinus att jaget är sammanknutet med energier och kraft. Så det kan ju synas som en motsättning om jaget nu är stillhet. Och det är alltså motsättningen till energi. Och så samtidigt är jaget knutet till energin. Och en värld för upplevelse är alltså identisk med reaktionerna av jagets energiers beröring med det främmande energin. Jag har här några exempel. Det är inte säkert att jag vill genomgå samtliga citater. Jag vill kunna visa att här finns textavsnitt där Martinus förklarar det här. Så jaget är delvis identiskt med moderenergin. Och moderenergi, den finns ju i skriva upplevelseämnen. Och här talar han om jagets bundna krafter. Alltså att jaget har krafter som är bundna, som ger upphov till upplevelser av livet. Och visst stoffet i sig själv inte bara bevegelse, vill jagets bevegelse. Och så säger han, all skapelse av organism vill vara en absolut omöjlighet. Så det kan synas som en motsättning, men det visar hur svårt det är att förklara i verkliga förhållanden. Alltså Martinus har ju ansträngt sig mig för att förklara det. Men det är inte helt lätt, för man ska ju ha intuition och kosmisk bevissthet för att förstå det hela. Ja, han talar ju om jag samlade energi som i en kulform.
Och bevegelse är jagets liv. Så det eviga jag, det finns allvägna i hela det oändliga världensalltet. Och alla levande väsen är förbundna, för vi har allesammans det samma jag. Det är då märkligt. Nej, men det kan inte vara riktigt, säger man. Vi kan inte ha det samma jag. Nej, men vi är ju forskelliga. Ja, men den forskelligheten, den sitter inte i jag, den sitter i skäva upplevelseämnen och vår individuella talentkärna, alltså i överbevisstheten. Men jaget är detsamma. Det är odelbart. Och när vi en gång får kosmiskt bevisstheten så upplever man att man är ett med den eviga fädern. Det betyder att man följer sig ett med det här universella jaget. Man följer att den är älskilles som vi upplever nu, den existerar inte mer. Man följer alltså en enhet. Så i världen så att det finns kun ett enaste levande väsen och det är godomen. Men för att man får upplevelsen, den vill inte kunna finna sted om vi inte var individer. Så därför måste denna enhet splittas i individuella levande väsen. Och därför så ska denna individualitetsföljelse evigt förnyas. Och det gör den i den fysiska världen. Så formålet med den fysiska världen, det är att förnya individualitetsföljelsen. Så att vi följer oss som isolerade individer. Men i verkligheten är vi förbundna. Så det ena blir alltså det många. Världensaltets enhet blir splittet i oändligt otalbar levande väsen av alla de sorter. Genom upplevelse och skärbehov. Martinus beskriver det någon gång som en lampeskärm. Som man putter ovanpå ett lys. Och så ser det ut som om lyset kommer genom små huller i den där lampeskärm. Men det är detsamma lys. Det är samma lys i mitten. Och det är detsamma lys som lyser igenom. Så godomens jag lyser igenom en vär av oss. Och så blir det alltså enheten splittet i enkelte individer. Jag har lajat lite med det här PowerPoint, så här ser man alltså det levande väsen. Och jag kunde inte lära mig att associera också till Östens tankegång, för där finns ju en gammal visdom som är överlevererat inte nog. Wow. Här ser man också hvordan den här enheten är splittrad i alla individer, alla de enkelte levande väsen. Det är gott nog en bild av en godom, men alligevel, det är ju den principen. Ja, det var en parentes, men alligevel, jag syns det var skräckt. Så vi har den skapte världen, eller X3. Det här är ju resultatet av denna splittelse. Och här kan vi så se de forskjellige tilværelsesplaner med planterier. Og planterier, det er jo ikke kun det som vi kender som planterier. Det er meget mere omfattende. Og så har vi dyreriet og det rigtige menneskeriet, visdomsriet, det guddomlige verden og særlighetsriet. Så alt dette opstår som en konsekvens av den splittelse som er en grundlæggende princip i livsopplevelsen. Och här har vi så alla de tre X sammantaget i huvudsymbolen. Här har vi det vida lys och här har vi också det vida lys i alla individer. Alla de här tillvärldsplanerna är evigt befolkade. Det blir aldrig någonsin tomme.
Och dessutom är det överallt i hela världen så att det finns det här tillverkade bränslet. Det kom på vårens klor och vårens planet. Och jag ser också den här lampeskärmen som avskärmer det vida lyset. Jaget blir uppdelat i enkelte individer. Så därför upplever vi att vi har en av oss har ett eget jag. Men det i verkligheten är en illusion. En nödvändig illusion. Och här har vi livsenhetsprincipet, så det är ju kikon i det som Martinus kallar mellankosmos, den världen som vi upplever med våra sanses. Men det är också i mikrokosmos och det är i makrokosmos, och det är liv innan i liv. Alltså organer i kroppen, det är levande väsen, självständiga levande väsen. Våra celler är levande väsen, atomer är levande väsen och så vidare. Och jordkloden är levande väsen, samman med alla möjliga andra planeter i världens alltid. Solsystemet är levande väsen, Mälkevägen är levande väsen. Allt är levande väsen. Det finns slett inte någon som inte är levande väsen. Allt är levande väsen innan i levande väsen. Ja, så kan vi kika ordet här på makrokosmos. Det är att en illustration. Det är måske inte så perfekt, men alltså man kan föreställa sig att man kikar ut på stjärnehimmelen, så kan det se ut så. Men vi har ju också mikrokosmos. Och där finns ju allt möjligt. Icke obehagliga ting. Vi kan ju också det med virus och mikrober och allt möjligt. Men vi kommer längre ner, så är det molekyler, atomer och det hela. Så vi ser det levande allt samman. Och Martinus har ju beskrivit här att det finns en gräns för våra sanser. Så vi kan ju se att när man forskar, så forskar man ner i mikrokosmos. Och till sist så upplöses allt i en tåge. Alltså man kan inte se längre. Man kan inte sansa några detaljer. Visst, man kommer tillräckligt långt ner. Alltså man prövar ju med partikelacceleratorer och allt möjligt att påvisa mindre enheter. Men man kommer aldrig någonsin till den minsta enheten. För där finns inte den minsta enheten. Och man prövar med nya teleskoper, det avancerade, att utforska universum. Men man kommer aldrig någonsin till det största. Till sist så blir allt bara en tåre. Alltså så det är här mellan vår sanserna är som tydligast som vi kan utforska världen. Men så är ju det att det är en annan dimension. Det är inte kun forskning på tvärs. Det är också en forskning på längs. Och det är ju det som Martinus symboliserar med korsets tegn. Vi ska också vidare. Vad är det vi ser? Det är inte kun materiella begivenheter. Det är alltså något levande. Det finns bevissthet och mentalitet bredvid. Och det finns en evig kosmisk struktur. Så om man ska få något vidare om våran livet är sammansatt, så ska man ta hänsyn till denna längdaxe och så denna på tvärs. Man måste ta hänsyn till bägge dessa dimensioner. Och det bildar ju ett kors, så korset är ju egentligen en symbol på det fullkomna världsallt. Ja, den här symbolen, det är någon vän till mig som jag har fått att tegna här. Och det är mer symboliskt, för det visar att vi lever i något som Martinus kallar mellankosmos. Alltså det är vår sansernas världen. Och så har vi mikrokosmos, som vi har inte rätt stor förstånd på vad det egentligen är. Och makrokosmos, det är stjärnor, planeter och Mälkevägen och så vidare. Så sanserna är som tydligast här i mellankosmos. Men de levande väsen som lever i mikrokosmos, de har ju också ett mellankosmos. Där våra sanser är tydliga. Och de upplever vår värld som en mellankosmos, som en makrokosmos. Och det kan de icke sansa sig klart.
Och de upplever oss som ett mikrokosmos, vad de kan sanse såklart. Och så har vi också makrokosmiska väsen, det har också sitt mellankosmos, men det är ju makrokosmos för oss. Och det har också mikrokosmos. Det har mikrokosmos som vi upplever som mellankosmos. Men det som vi upplever som makrokosmos är deras mellankosmos och så vidare. Så vi ser här att det är forskliga perspektiv. Världensalltet är icke kun sådan som vi upplever det med våra speciella sanser. Det är mycket större, mycket mer. Och allt rör sig om perspektiv. Jag prövar illustrera detta med det är en varg i norr. Så här ser vi att det ser ut som om vargen är mindre här. Men ni vet gott att det är detsamma störelse på vargen. Och det är detsamma, det som vi upplever som mindre är i verkligheten det som är långt väck. Men om man kommer närmare så är det livet så, där finns ingen någon störelse. Det finns kundens perspektiv. Allt i livet stort. Så själv om vi går djupt ner i mikrokosmos så är det livet så stort som mälkevarierna och så vidare. Där finns det inte största, finns inte det minsta. Allt. Och alla levande väsen de upplever sin värld som jag är i mitten. Men det finns ju ingen om mitten, för det finns ju ingen om gräns. Så det världensalltets byggesten, det är det levande väsen och det gäller i mellankosmos, i makro- och mikrokosmos. Det enaste som egentligen finns i värt levande väsen, det är detta något, Martinus kommer ju till sist att allt är något som existerar. Det är inte någon begränsning i den analysen. Det är det högsta man kan komma till, för man kommer inte vidare. Man kan konstatera att det finns något som existerar, det är det eviga jaget. Detta eviga jag tar en ämne att uppleva sig själv. Och det är detsamma som livets upplevelse. Men en upplevelse är något, är icke detsamma som detta något i sig själv. Livets upplevelse kan därför kun vara en kopi av verkligheten. Kan ni förstå detta? Ja. Alltså man, på en måde kan man förstå det, på en måde så är det oförståeligt. Men ni kan läsa det i Livets bok 2. Det är alltså den högsta filosofi man kan förstå sig. Så vi har jaget, och det är det gudomliga något, som blir till den upplevde verklighet. Och det här är också en symbol på vår omvärld, det som vi upplever som den yttre världen. Med allt möjligt, byar och häve och allt möjligt. Och här ser vi att jaget är identiskt med alla tre exer, hela världensalltet. Så verkligheten, den uppenbarar sig för oss på två forskjelliga måter. Vi har den absolut verkligheten som vi inte kan uppleva. Och så har vi upplevelsen. Är verkligheten som vi kan uppleva. Så verklighetens högsta analys kan bli uttryckt som tre forskjelliga aspekter av något som är. Vi har något nummer ett, den absoluta verklighet. Vi har något nummer två, upplevelse och skäveämne. Och vi har något nummer tre, synen eller upplevelsen är verkligheten. Och i kraft av denna eviga upplevelse och skäveämne så uppenbarar sig två slags levande väsen för en värld levande väsen. Individen själv och den upplevde omgivande världen som i verkligheten är Guds manifestation. Så det som jag står här och upplever, det är den måde som godomen visar sig för mig i detta ögonblick. Och detsamma gäller för er.
når I lytter til det her og ser det her, så er det jeres opplevelse av goddommen i dette øyeblikk. Og hvis jeg går ut i naturen, så er det også Guds synliggørelse. Man kan kun oppleve goddommen. Og I har derfor en dobbelt identitet. Altså, jeg kjenner jo noe er til navnet. Jeg vet at den heter så, den heter så. Men samtidig så er det en del av goddommen. I er dele av goddommen samtidig som I er Jesen. Men det tenker man ikke på, så man kan kun møte goddommen. Hele livets opplevelse er et møte med god. Det er derfor som bønnen blir logisk. Ja, denne her symbolen, den har jo de tatt med i de symbolbøger, den evige verdensbildet som kom efter Martinus, altså det har gitts ord på stort. Den finnes ikke forklaret. Og de ble ved med på institutet at de skal ha den med i symbolforklaringen. Men det er litt merkelig å ha den med når Martinus ikke har forklaret det. Men man kan godt forstår den alligevel, opplevelsens mysterium er jo det at det kommer noen energi inn som vi opplever, og det er altså en reaksjon som gjør at vi tenker og at vi handler, som går opp til en ny reaksjon. Så hele tiden er jo det er en form for befruktning. Altså det er jegets vending av energiene. Jeg vil ikke forklare den mer, men det er altså livets prinsipp. Det er at det kommer noen input, det kommer energier inn og blir til livsopplevelse, og så sender vi ut energier som blir til ny livsopplevelse. Det er derfor det heter skæve og opplevelseevne. Det er i virkeligheten et og det samme. Det er kun to forskjellige sider. Altså det vi sender ut og det vi mottager. Og det er det samme. Og det ser jo vi tydeligere her på evighetslemet. Der ser vi at alle de energier som vi sender ut vender tilbake til oss selv, til jeget. Man kan ikke oppleve noen som helst som man ikke har skapt. Vi skaber hver sekund skaber vi vår livsopplevelse i fremtiden. Så vi investerer i vår fremtid. Så er det viktig å vite hva slags opplevelse vil jeg ha i fremtiden. Ja, så skal jeg vide reseptet, altså oppskriften på det. Så skal man ha den rette oppskriften, og det er det Martinus forklarer i kosmisk kemi, i livets bok 2, begynner det. Alt som er skapt består av 6 grundenergier i kombinasjon. Altså de grundenergier, det kan vi aldri noensinne oppleve enkeltvis. Vi kan kun oppleve reaksjonen av kombinasjonen av grundenergier. Så her eksempler, sitater, som jeg ikke skal gjennomgå, men det finnes altså på forskjellige steder. Alt består av 6 grundenergier. Så i stedet for å si at alt består av atomer eller så videre, så består alt som vi opplever, består av 6 grundenergier. Og det gjelder så på det åndelige området og på det fysiske området. Og om vi nå kjer her, så har jo vi en opplevelse. Det levende vesen opplever noen ting, og det består av grundenergier. Og de grundenergier er jo resultat av denne splittelsen av jeget i enkelte individer. Og som da muliggjør livets opplevelse. Men så er spørsmålet, hva er det egentlig som vi opplever? Hva er det vi opplever? Ja, det er jo grundenergiene. Det er det vi selv har sendt ut. Så hele vår livsopplevelse er en produkt, en skapelse av det vi selv har skapt. Så det kan jo ikke komme noe fra den ydre verden. Men det kan komme gjennom andre levende vesener som er redskaper
på det vi upplever. Och det är ju behagliga ting och det är obehagliga ting. Allt samman är, har vi själv skapat. Men det kan ju inte komma här i luften. Alltså det kommer ju genom andra levande väsen. Och vi ser ju så att allt drejer sig om grundenergier. Och det är detsamma grundenergier som vänder tillbaka. Så om jag nu tänker att verkligheten den är sin, alltså sanseupplevelse. Allt avhänger ju av sanse och tänkeämnen. Då kan man spöra sig, vad är så ydre och vad är det inre i vår livsupplevelse? När allt kommer från oss själv. Vad är illusion och vad är verklighet? Ja, där har Martinus sagt att det är inte något som helst som är sådant som det ser ut till att vara. Finns det så en oavhängig yttre värld? Ja, det är spörsmålet. Alltså man tänker ju så här att vi lever i en kämpebehållare, en container, alltså som är universet. Och där lever vi innan i det och där sker en massa ting oavhängigt av oss själv. Så spörsmålet är om det existerar sådan en oavhängig yttre värld. Och det vi upplever, det finns ju filosofer tidigare som har diskuterat. Det jag upplever, är det tinget i sig själv eller är det tinget för mig? Och vad är forskellen? Ja, så har vi jaget, är ju alltings alfa och omega. Så allting utspringer av jaget och har sin orsak i jaget. Så för att förstå livsupplevelsen måste man förstå jaget. Och här har vi forskjellige synspunkter. Och den här synspunkten är ju mye allmänlig. Och vi är fast i denna synspunkt. Nämligen att universet är ett gigantiskt behåll, en container. Och där finns allt som existerar. Vi finns innen i det här världensalltet. Och världen, den yttre världen, den omgivande världen, den är lige precis sådan som vi ser den. Ikke? Nej. Det är inte säkert. Man kan också tänka sig att projektionsteorin. Och så ser vi att vi skriver allesammen den världen vi upplever samman med alla andra. Vi projicerar ord den här världen och upplever en fälles värld vad vi allesammans lever och upplever. Och för att förstå att vi kan kommunicera med varandra, det kallas ju intersubjektivitet, det vill säga att det är andra människor som upplever något liknande. Men man kan aldrig stå på det samma sted. Alla kan inte stå på ett och samma sted. Vi står på lite forskjellig sted. Men vi är tillräckligt tätt inpå så att vi kan kommunicera. För vi upplever något som är mer linande. Så här ser vi en helt annan syn. Och om vi tänker nu. Här står jag vid computern. Vi vet gott att den är uppbyggd av ett och noll. Allt samman. Och så ser man det här på skärmen. Och så kan man filma det hela. Måske är det nog med att verkligheten är uppbyggd på den samma måde. Alltså vi har jaget och grundenergierna. Skäva upplevelsesäven. Och så det som vi upplever som en yttre världen är en projektion. En fälles projektion av alla levande väsen. Ja, men hvordan kan noe være ydre og indre samtidig? Ja, her har vi også en symbol hvor Martinus viser de levende væsene som udvikler sig fra et tilværelsesplan til det andet. Og vi får en større og større sanshorisont, så vi kan oppleve mer og mer. Og det vi opplever, det er jo godommens jeg og godommens manifestationer. Men i virkeligheten så befinner jo sig dette innen i dette. Eller omvendt, dette befinner sig innen i dette. Det finnes ikke noe ordomfor og innenfor.
så lever vi så alla i en fälles inre värld. För det att det är den världen vi skriver samman med alla andra. Så är det verkligheten moské? Jag säger inte att det är sådan. Det är alltså mina spekulationer. Eller det är mina... Kunde det vara så att i verkligheten så är det inte en container. Världsalltet är inte en container. Men det är en fälles projektion som vi skriver och upplever samman. Så säger Martinus, vi har aldrig någonsin varit på det fysiska planet. Det är något märkligt. Befinner vi oss inte här på det fysiska planet? Nej. Nej, säger han. Vi är på det andliga planet. Ja. Den fysiska världen är en andlig eller psykisk upplevelse. Upplevelsen i sig själv är en andlig realitet. Men den fysiska världen är odelukkande bevegelse, skriver han. Vi lever i verkligheten slett inte på det fysiska planet. Vi tror vi är på det fysiska planet. Vi upplever det fysiska planet, men inte i det fysiska planet. Men vi är inte på det fysiska planet. Och därför är det jag säger, i realiteten är det inte någon som helst liv på det fysiska planet. Det är våra redskap och våra kroppar. Men så kan man säga, ja, men det består ju av levande väsen. Men deras kroppjäger är ju heller inte på det fysiska planet. Det är också åndelig bevissthet. Så vad är det egentligen som finns på det fysiska planet? Ja, det är bevegelse och krafter. Alltså det är ingen någon upplevelse. Det som är åsägen till att vi upplever det fysiska planet. Det kan inte upplevas, men vad är det så för krafter och bevegelse? Ja, så kommer min konklusion. Det är de grundenergierna i oss själv. Grundenergierna i oss själv framkallar den fysiska världen som vi upplever i fällskap med alla andra levande väsen. Ni kan ju tänka över, måske är jag galt ordet på det hela. Det är måske tankedrift, men jag tänker att i verkligheten kommer allt inifrån. Ja. Jeg ved, skal vi have spørgsmål, eller? Jeg tænker, om vi skulle... Jeg tror, det er klogt lige at tage en lille pause. 10 minutter til klokken hel. 12 minutter. Til klokken hel, og så til så spørgsmål. Ja. Skal vi ikke gøre det? Så vi lige... Der er lidt kaffe på kant. Der er kaffe og te derude. Ja, det er fortsatning i morgen. Altså i morgen, så er der en anden del af det her. Okay.